Jag skulle gärna vilja berätta lite om mina problem. Det är så här att min pappa behandlar mig som ingenting. Men jag försöker att ändra på honom varje dag. Ända sedan jag varit liten så har han slått mig. Jag har städat huset, så jag fixar med tvätten. Så jag har gjort en favoriträtt. Makaroner och köttbullar. När jag städade förut på vinden så hittade jag det här fotot. Är det mamma? Så han har varit en plåga med sina aggressioner och sitt temperament. Men jag älskar honom. Jag tycker inte att du sviker varken dig själv eller din pappa för att du vill förändra er relation. Jag tror att när han slutar tänka som han gör så kommer han förstå varför du vill förändra. Du kommer bli lyckligare. Hej. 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 Skulle jag kunna få ditt nummer? Ja. Vi kan ses någon dag om du vill. Okej. Okay. Ja. Är du med? 073 325 38 22. Tack. Varsågod. Du känns bekant på något sätt. Har vi setts förut? Jag tror inte vi har träffat. Det kanske bara jag. Men trevligt att träffas honom. Mm. Hej då. Hej då. Gå och ditt rum och lägg dig nu! Hej! Kom! Så du behöver inte svara på det här. Men varför var du på Solsken egentligen? Det är okej det du sa i rummet. Jag känner igen mig i det. Jag har minnen. Minnen som jag vill glömma bort. Det förföljer mig som en skugga. Jag kan inte tänka tillbaka. Vilken tråkig utsikt. Verkligen, alltså. Svintråkig. Olof. Mm. Har du tänkt på en sak? Alla människor som rör sig här nere. Mm. Vad tror du skulle hända om de bara kunde göra som de ville? Mm, vad menar du? Men de gör samma sak dag ut och dag in. På något jävla skitjobb. Bara för att klara sig.
Men tänk om de bara kunde stanna upp och göra det som de vill. Jag förstår vad du menar. Det gör jag verkligen. Men Elisabeth, vi har alla våra anledningar till att vi gör som vi gör. Jag tror inte det är så lätt för alla. Olav, vad gör din pappa mot dig egentligen? Det låter värre än vad det är. Jag lovar. Ärligt talat, glöm det. Han bara är som han är. Vad gillar du för musik? Jag vet inte. Jag lyssnar knappt på musik. Jag tycker om poesi. Det sätter en sorts balans i hjärnan på mig. Som att allt är som det ska. Det blir som en sorts frihet. I själen. Jag förstår vad du menar. Förutom poesi som får dig att känna dig fri, så hjälper jag dig gärna. Hur då? Men med vad som helst. Fråga någonting. Okej. Om du är rädd. Rädd för en person. Men du vill hjälpa den här personen att ändra sitt beteende. Hur får man modet? Olof, mod är ingenting man får. Det kommer när man har tagit ett beslut, bestämt sig för att agera. Och när det som du ska göra kan få en förändring, får dig att må bra. Försök att må bra. Du, just det. Jag kan inte vara kvar här, förlåt. Pappa kommer slå. Du, jag måste laga mat. Förlåt. Olof, vänta! Jag ska laga mat. Det är pappa. Jag går upp så här tidigt på morgonen och jobbar som en jävla åsna. Du bor under min tak. Fattar du? Du har tak på huvudet. Du. Hallå? Olof. Olof, är du där? Vem är det som pratar? En vän till Olof. Hörru, ring inte Olof med. Han har inte tid för dig. Kan vi prata? Hur visste du att jag bor här? Du kan inte vara här. Du får inte vara så rädd. Du skulle ringa tillbaka. Vi börjar ju lära känna varandra. Elisabeth. Det går inte, okej? Okay? Förlåt. Olof, snälla. Kom. Olof. Kan du lova mig en sak? Vadå? Inga hemligheter mellan oss. Jag svär. Då så. Berätta. Vad är det, pappa? Jag har inte gjort. Du kan lita på mig. Jag är din vän. Ja, jag vet. Jag vet. Ja.
Han super som ett jävla svin. Varje dag. Han slår mig så fort jag inte gör som han säger. Jag vaknar upp varje morgon när jag säger till mig själv att idag kommer han bete sig normalt. Idag kommer vi att vara en familj igen. Det är det jag försöker få oss. Jag måste det. Jag bara måste. Olof, vad är du? Du skulle ju hjälpa mig. Kom in, Olof. Kom in i bilen. Kom in. Hörru, håll dig bort från honom, okej? Kom, vi går nu till bilen. Kom nu, Olof. Vad är med dig nu? Vad gör du här? Du skulle ju hjälpa mig att handla. Sätt dig in i bilen. Sätt dig. Tror du att du är så jävla stor plötsligt, va? Göra vad du vill så fort jag är inte med dig. Du ska lyssna på mig. Du är ingenting än var fegis, vet du det? Om det inte vore jag skulle du sovit ute på gatan. Du är likadan som din mor. Vet du det? Du är likadan som din mor. Du är inte värt någonting, vet du det? Jag. Vi gör slut på honom. Han förtjänar inte att leva. Är du feg? Är du lika feg som du tror att du är? Olof, sätt dig upp! Vi måste göra slut på honom. Det kan bli du och jag. Upptäcka världen. Vara lyckliga. Lycklig, lycklig kärlek. Bra gjort, Olof. Du är fri.